Jag står hejta med en ispåse runt höger knä. Det var tuffa tag idag. Jo då, det var varmt. Tappade mycket väske. Första halvlek, vad ska jag säga, vi blir lite springande och de har mycket ball och andra halvlek tycker jag vi kör över. Ni såg bra ut i andra halvlek. Ni kom flera gånger på kanterna, både du och Emil och med inspel. Ja, i andra halvlek så tycker jag vi kör över matchen och borde vunnit den här matchen här. Vi har nog chanser till att avgöra matchen, men brukte första halvlek till att se hur den spelar, bli känt med dem, se deras starka sidor och svaga sidor och i andra halvlek så styr vi totalt. Ett mål egentligen det enda som saknas idag va? Ja, det kan man se. Det är ingen tvek om, men ny möjlighet om en vecka, men först så är det Norrköping. Först är Norrköping och sen tar vi de här. Exakt. Tack så mycket. Tack så mycket.